Klart. Ett. Två. Kör. Kommer iväg galopp för 5 Koski. Till ledningen 4 Junius Tai, ner i rygg på ledaren 10 Joe's Glory. Fram där som första häst i andra spår kommer 7 Play That Song. Ner i rygg då på ledaren Play That Song, galopp för 12 Lansen SS. Fjärde häst följer 9 St. Malo Decoy. Bakom där på innern 3 Queen Lament. 4 Junius Tai fram i täten leder vid 500 meters passering. Ett inledande halvvarv på 1.17,2. 4 Junius Tai följde rygget av 7 Play That Song. Tredje häst 10 Joe's Glory. Där som fjärde på innern 9 St. Malo Decoy. Upp som första i andra spår 8 Santis Kristina följs av 11 Jens Elegance. Tredje utvändigt då 3 Queen Lament. Innanför 12 Lansen SS avslutar 5 Koski. Junius Tai nummer 4 leder upp här till 1000 meters passering, en kilometer som avverkas på 1.18,5. Följd i andra spår av 8 Santis Kristina, andra utvändigt är 11 Jens Elegance. 7 Play That Song finns i rygg på ledaren. I tredje invändigt hittar vi 10 Joe's Glory med 9 St. Malo Decoy på utsidan. Bakom den 12 Lansen SS. 3 Queen Lament, 5 Koski där bakom. Vi är nu ute på den sista bort i långsidan. Fram i täten fortsatt 4 Junius Tai. 8 Santis Kristina på utsidan i andra utvändigt för 11 Jens Elegance. Nummer 7 Play That Song i rygg på ledaren. Tredje invändigt för 10 Joe's Glory där bakom 9 St. Malo Decoy. Går in i slutsvängen, fortsatt där framme 4 Junius Tai. Nummer 8 Santis Kristina på utsidan i rygg på ledaren för 7 Play That Song. 12 Lansen SS tar upp jakten nu i tredje spår här vid upploppets början. Men först kommer 4 Junius Tai. Nummer 4 Junius Tai Santis Kristina på utsidan. Junius Tai det är Santis Kristina, här ute kommer även 11 Jens Elegance. Det hårdnar till den sista biten men invändigt 4 Junius Tai. Resultat lopp 8 V43 V32, här segrade 4 Junius Tai Peter Odefors.
Två i mål 8, Santis Kristina, och tre i mål 10, Jus Glory. Junius Thai, en sexårig brun vallak efter Pilgrims Thai, Ottas Toma. Uppfödd, ägd och tränad av Maria Andersson i Sunne. Peter Ådefors satt i sulken idag. Segertiden 17,4. Vi gratulerar till segern.